Det här är din kassa, kassa 2. Sätter aldrig kassa 1, det är extremt viktigt. Okej, varför då? För där sitter jag. Och sen kommer varorna här på bandet och det gäller att ha split vision alltså. Lite som att köra JAS-plan med de här nya kassorna, förstår du. Måste ha ett öga på varorna, ett på bandet och så ett på displayen. Det blir 3 ögon. Minst. Måste vara övermänsklig princip. Och så skannar du här över när varorna kommer. Det gäller att vara inte för snabb, inte för långsam, utan precis lagom. Kund. Skärpte du, Maja? Andas, jag finns här för dig hela tiden. Hej! Hej! Vill du ha en påse? Oj, på att glömma. $195,50. Vill du ha ett kvitto? Nej, tack. Slänger det. Ha en fortsatt underbar dag. Tack. Vad fan har du lärt i kassan? Jag provar på Torvikens livs. Torvikens livs? Ja. Vito, slänger jag det. Ha en fortsatt underbar dag. Du ska inte ligga med kunderna så att du kan slappna av lite.